Hallå där, samman Swedish House FIFA här. Och välkomna till en ny squadbuilder. Det var ganska länge sedan jag gjorde en squadbuilder. Det var ett par veckor sedan, en månad sedan ungefär. Så jag tänkte det är dags att göra nu. Och ni ser här på det här temat att det kommer vara non-rare. Jep, det kommer vara en fullt non-rare lag. Så det var en liten spoiler där, men skit i det. Så det första spelaren kommer vara Mark Schwarzer. Och egentligen varför jag visar det här laget, det är mest bara för att jag vill gärna visa att man behöver inte spendera så mycket pengar för att göra ett bra lag. Så vi har Kolo Touré, vi har Jonas Kabul, väldigt bra spelare, och Kolker. Så det är tre spelare med över 70 tempo. Vi ser Kabul har 80 försvar, Touré har 78 och Kolker 77, så de är väldigt bra. Man kan ha Kabul ute på kanten eller in i mitten eller ute på kanten. Det är liksom vad ni bryr er om själva, för det gör egentligen inte så mycket. Sen har vi faktiskt en central mitt. För jag tänkte att okej, om det här är en squadbuild jag inte ska visa att det inte behöver kosta så mycket pengar, varför inte köpa Ander Herrera? Man behöver inte byta honom. Han kommer få 9 kemi ändå, så man kan ha honom som center mitt, vilket är riktigt nice. Sen har vi Kapoe, väldigt bra spelare. Därför man kan ha det så här om man vill ha en strong link, men det gör inte så jättemycket som sagt. Kapoe, väldigt bra spelare. Som ni ser, 61 tempo. Man har bra försvar. Ander Herrera är lite mer den här framåtspelaren, så han kommer vara den spelaren som går upp i banan och Kapoe kommer vara där och vila nere i försvaret. Sen har vi Adnan Januzaj. Inte den snabba spelaren, du kan köpa vem som helst egentligen. Men jag tänkte jag testa Januzaj, för han har 82 tempo och en dribbling. Han är liksom en helt okej spelare, jag har faktiskt inte testat honom på något FIFA än. Sen har vi vår höger mitt, Moses, väldigt bra spelare, köpte han för 450 coins. Vi kan titta här på priserna, 400, första ägaren och sen, ja, första ägaren på vissa. Men jag tror det här laget kanske kostar 5000 max, vilket är helt sjukt. För mig kanske inte ens kostar det, för som ni ser, jag köpte inte så många spelare, jag fick väldigt många packs. Sen våra central officer mitt, antagligen den mest OP-spelaren i hela, jag vet inte hur bra han är. En Zogbia, helt sjuk spelare. Han har 85 tempo, 82 dribbling, 71 skott, 72 passning. Och jag vill bara säga att han är helt sjukt bra. Han är verkligen helt grym. Sen har vi bara två riktigt OP-anfallare. Först har vi Maro Zarate och sen har vi Shane Long. Det kan inte bli mer OP än så här. För Shane Long, han är lång. Det är ganska kul att säga. Shane Long är lång, han är 1,80. Nej, men han är inte jättelång. Men han är väldigt bra i alla fall. Sen har vi Zarate, så två helt sjuka spelare. Så det här är laget. Jag kommer spela en match med det här laget och jag hoppas verkligen att jag kan visa att det här laget är riktigt bra. Och jag rekommenderar verkligen att köpa sånt här lag, för att det är sjukt billigt och det är liksom verkligen värt det. Så det här är faktiskt ett litet lag för att förbereda er inför market crashen eller marknadskraschen. Allt kommer gå ner i pris. Jag har redan sett Zlatan, han gick ner i typ 300 000. Man kommer gå upp lite nu för att Zlatan Inform är ju i Pax just nu. Inte när ni kommer se video, men som sagt, det är det jag menar. Ni ska köpa ett sånt här lag, spela med detta tills januari och sen ska ni spendera Pax eller köpa spelare billigt. Och gör inte samma misstag som jag gjorde på FIFA 13, det är att vänta tills spelarna går ner ännu mer i pris, för det gör de inte, utan köp de dyra spelarna ni vill ha, typ som, ja, vi säger Robben som till exempel, för han kommer gå ner i typ 200, till 200 000 tror jag. Jag tror det kommer bli något som sjukt. Men nu går vi till matchen. Okej, då vi möter, herregud, kan man inte säga på ett sätt en 100% pace, 0% skill, nej jag vet inte, men ett riktigt OP-lag. Han har inte 9 kemi på alla, typ som vänsterbacken och Ibarbo, men jag hoppas jag kan vinna den här matchen och bevisa att det här är ett OP-lag. Måste bevisa att det här är ett bra lag. Måste bevisa att det här är ett bra lag. Snälla, snälla, snälla. Måste bevisa. En Zogbia. Jag sa att du var riktigt bra. Jag vill att du ska vara det nu också. Och vilken fin löpning. Det var till fel spelare, men det gör ingenting. Och det är offside. För att det var till fel spelare. Jag ville passa Shane Long. Och så passar han någon annan. Zarate tror jag. Riktigt söner. Snälla någon. Mertens. Mertens, Mertens. Och Dries Mertens. Bort med bollen. Okej, då Handanovic på bollen. Det säger man inte så ofta. Ska han ta hörna med Handanovic? Nej, det gör han inte. Det var riktigt otur. Det var kul om han inte hade märkt det. Den är min målvakt. Åh, herregud. Vem har jag i mål? Och vem är det jag ska... Vad i... Köp inte den målvakten jag köpte. Köp inte... Vem är det? Är det Boruc? Eller vem fan är det?
Nej, jag måste se nu. Vem är det jag har i mål? Det är riktigt dåligt att jag inte kan. Kom igen nu. Det är faktiskt riktigt dåligt att jag inte ens vet. Schwarzer. Åh, du är sämst. Har jag målvakt? Jag har Benaglio. Helt seriöst, Schwarzer ut ur mitt syne. Okej då. Första tipset jag har med den här skottbilden. Köp inte Schwarzer för han verkar vara sämst. Köp Benaglio istället. Åh nej. Varför tryckte jag på X? Varför? Det kommer bli rött kort. Ticka på dig. Det kommer bli rött kort. Och det blir ett rött kort. Och den här matchen. Hur ska jag beskriva den med ett ord? Sämst? Jag vet inte. Men ful tackling. Det får jag hålla med om. Finish shot med vänsterfoten. Men oj! Straff. Jag vet inte ens vad som hände. Men domaren ger straff. Jag vet inte ens vad han håller på med. Hernandez. Riktigt nice och se. Och det kommer bli straff. Shane Long. Jag vill att du inte ska ta straffen, eller? Jo, du är den bästa. Okej då, kom igen nu. Snälla Shane Long. Jag går åt vänster, han går åt höger. Det står 1-1, 24 minuter in. Riktigt härligt, riktigt gött. Som man säger på ren göteborgska. Nej, men det är riktigt, fan vad nice. 24 minuter in, 1-1. Shane Long visar att han är bra på straffpunkten. 1-1. Åh nej, väldigt fint att Dries Mertens. Väldigt fint att Dries Mertens. Och det kommer bli en straff. Alltså, vad håller jag på med? Dries Mertens. Kolke, ska det bli rött kort också? Jag hoppas inte på det. Snälla domar. Rött kort, är du så? Vad fan? Mitt andra röda kort. Först Kapoe, sen Kolke. Det verkar vara någonting med CA idag. Åh, vad är detta? Rött kort. Handanovic på straffpunkten. Han kommer skjuta med sin målvakt. Han missar! Vilken jävla sopa. Du ska inte försöka kaxa dig mot mig. Hur fan vad gött. Jag vet inte varför han sköt med Handanovic. Men han missar. Nice. Åh oh, nej, det här är så svårt att försvara. Jag har bara två försvarare. Åh oh, vad snyggt det där var. Yes, han missar. Åh nej. Varför? Varför kan jag inte bara skjuta ut bollen? Varför ska jag hålla på och passa? Och hålla på att dumma mig. Uselt försvarat. Och den nicken är helt omöjlig att ta. Halvlek i den här matchen. Och ja, vad ska jag säga. Två röda kort, det är inte så mycket. Det är inte så mycket jag kan göra åt det. Jag vet inte varför jag sa det två gånger där. Men det är inte så mycket jag kan göra åt det, helt seriöst. Men jag hoppas jag kan få en oavgjord minst. Åh nej, vilken passning. Vilken jädra passning. Det där, vad kan jag säga. Det där är en helt sjuk passning. Kolla här på reprisen. Den är perfekt slagen. Vad kan jag säga? Och här kommer sweat-kombinationen. Dumbia slash Ibarbo. Eller Dumbia och Ibarbo. Vad kan jag göra åt det? Alltså helt seriöst. Han springer förbi mitt... Eller ja, försvar har jag inte längre. Men han springer förbi mina spelare som ingenting. Och jag sätter näven i bordet och säger bullshit. Såklart. Det där är en perfekt tackling. Fejka med målvakten, han kommer göra en sweaty passning. Han gör det och han gör 1-5, 75 minuter in. Jag vet inte vad jag ska säga faktiskt, det var därför jag bara, alltså. Ja, det här laget, ska jag rekommendera det här laget? Jag vet inte, jag har spelat en match med det, men jag tycker ändå jag spelar helt okej för att vara två man rött kort. Jag hade väldigt otur, jag tycker de röda korten var lite bullshit faktiskt. Men då ska vi se. Vi kan göra världens snyggaste mål. Med Zarate. Nej, det kan vi inte. 84 minuter in och jag vill bara göra detta medan matchen är igång. För jag tror ni vet hur jag kommer göra så här på... Ja, under de här skottbilderna kommer jag göra så här ratings. För jag visste inte heller om det här laget skulle vara bra. Jag förväntar mig faktiskt att det skulle vara väldigt bra. Sen spelar jag också bara en match. Och att jag spelade... Men det ska liksom vara första intrycken av laget och... Det verkar som försvaret kanske inte är det bästa. Men anfallet, som ni ser, jag gör mål där. Anfallet är faktiskt riktigt bra. Så jag rekommenderar att köpa anfallet och sen kanske bygga upp försvaret. Kanske köpa ett par bättre centralt defensiva mittar. Jag är faktiskt inte säker vilka ni kan köpa. Jag tänker på ett par i central. Ni kan köpa Blind, jag vet inte hur bra han är. Men det finns säkert ett par Ramirez. För att jag vet inte, Kapoe. Och Herrera har inte så bra defending. Men han är ganska stark som ni såg där. Men som sagt, köp kanske lite bättre spelare i centrala defensiva mitten positionen. Och
ja, köp ett par bättre spelare i försvaret helt enkelt. Men sen tycker jag faktiskt anfallet, rekommenderar jag faktiskt varmt. Shane Long och Zarate är två väldigt OP-spelare. Och det är riktigt när vi gör mål där igen, men jag tror det var offside tyvärr. Okej då, 90 minuter spelade den här matchen. Och vad ska jag säga? Ja, laget är som sagt, försvaret bör ändras lite tror jag faktiskt. Och jag spelar faktiskt med två man nere. Snälla, gör inte mål med Dumbia. Han chippar mig. Okej, tack så mycket att du chippar mig med en ja, väldigt fint. Väldigt, väldigt fint. Nej, det där var skit helt enkelt. 2-6. Kom igen nu Zarate. Kom igen nu Zarate. Kom igen nu Zarate, gör mål. Vilket mål av Zarate. Han springer förbi försvaret och han gör det 9:e målet i den här matchen. Det känns som när jag gör såna här squad builders eller bara ja, random videos här. Vad är det med matcherna? De är helt sjuka. 9 mål, 2 röda kort. Det är faktiskt en riktigt rolig match. Fast jag kommer förlora den här matchen, så tycker jag faktiskt att ni ska köpa Shane Long och Shane Long och Zarate, för de är två riktigt bra spelare. Matchen är slut. 9 mål, 9 sjuka mål och en riktigt rolig match faktiskt. Fast jag kommer förlora denna matchen, fast jag förlorar den, så tycker jag faktiskt att den var helt okej. Men jag hoppas verkligen ni tyckte om den här skådbilden. Jag ger det här laget 5 av 10 faktiskt. Det är ganska långt ifrån perfekt. Hade man gjort, köpt ett bättre försvar och kanske inte fått 2 röda kort, kanske hade gett det 6-7. Men anfallet ger jag nog 8 av 10. Mittfältet 3 av 10 och försvaret 2 av 10. Jag tycker faktiskt inte det var så jättebra. Men anfallet som sagt var riktigt bra. Men jag hoppas ni tyckte om detta och vi ses. Hej då.